kanske ska gå. Om jag kommer nära så blir de fortfarande lite. Ja. Ska vi göra så att vi går med hunden och ser. Det fanns så ställen de kunde bada, sa du det? Ja, flaska. I bäcken där nere. Ja, det är sen är det ju två omgångar eltrådar ni måste plocka ner. Strömmen är ju på, va? Ja, men då är det in. Är det inte? Nej, den är inte. Det ligger på marken nu. Nej, hade jag hoppat. Förlåt. Ja, men det jag tänker bara för att om korna kommer tillbaka, de blev gejva, blir fortfarande jätteupprörd. Ja. Så att, men annars så. Elektra och sen en till. Du får sitta ner här i skuggan också. Jag kan ta en här. Ska jag sätta mig där och ramla baklänges? Ja, jag har en stol. Jag har bara en hand över. Jag ska ta en hund. Du ska nog ta den där. Badrum i mitten. Vi har ju spis och kaffebryggare, en lång kyl och frys av tvättmaskin. Jag såg någon som hade en spärr mot det där. Barn stänger in katt. 450 kronor. Vi bor också billigt och vi har gott om plats, men det är väldigt gammalt. Ja, du hör, jag hörde du sa det här. Det är jättefint. Var bor ni? Men vi bor alldeles för sjön. Ilsbo heter det. Ilsbo? Ja, det ligger precis söder om Bergsjö, men man åker inne lite parallellt. Ja, Ilsbo körde vi ju igenom. Man slänger första avfarten vid Hudiksvall mot Bergsjö. Ja, det gjorde vi. Ja, just det. Det var det vi gjorde. Vi gjorde det. 50 och 30 där. För den är så vacker där. Ja, den är så vacker väg där. Ja, när vi bor jättefint mycket på E4 så är det ju tråkigt att åka bredvid. Det är lite utsikt. Det är lite kortare. Det är lite kortare. Om man kommer härifrån som ligger på höger sida så bor vi uppe till vänster. En liten stuga då. Är det före eller är det mitt i? Härifrån blir det före. 3 kilometer före. Man åker genom några andra hund som man kom till. Det kan vara här. Det kommer till andra hund. Freja. Ja, jo, vi hade ju också det. Ja. Kommer nu så blir hon väl tokig. Men landskapet här är ju så... Det är inte norrländskt riktigt, tycker jag det så. Åh, jo. Ja, visst är det. Men alltså, det är inte så kallt. Men det var ju dimma nu när ni kom. Annars så hade ni ju sett de blånande bergen. Ja, men sjön var så vacker i måttet där nere där vi bor. Stor sjön. Med speglingarna. Var bodde ni då? Vi bor på Sagaliden där i bergen. För vi tänkte ju... Vi har bokat eller... för att vi skulle få vara på en grillplats och det är trevligt av det. Ja, det var skönt. Fast det är sundt det heter. Det är Kyrksjön går upp och sen blir det Storsjön. Ja. Och där skulle vi få vara med vinning istället. Ja, det var det. Ja, det vore jättebra. Det är väldigt vackert neråt. Det var inga mygg igår. Inga mygg. Ingenting. Det satt inte klockan 10, inte en mygg. Nej, det var det inte. Jag tänker att Kyrksjön kommer upp sen. Där med den här backen. Ja. Det där är en tyst. Så att vi glömmer det. Jättefint. De stängde hemma jag tagit reda på. Det. Men det finns flera annat som man kan handla på. Men det vi kan skicka på nu, eller hur?
sparkar sig in. Man märker när man tar bort blicken och tittar åt andra hållet. Ja, jag tog några bilder på honom här nyss. Han satt i profil. Den där hundens favorit. Ja. Man har fått jättemånga. Kanske vid 3-4 tider, så jag vet inte. Har du sett den? För det är med, du är med ja, mig. Den är inne. Det är vi som har pratat om den. Ja, jag nej, jag har inte sett den. Men hon har tovat ett... Det är hans. Jag kan visa. Jag har det är så vackert. Och så är det på vassen och så har något hår. Ja, då. Hon gör så fint. Nej. Örjan, hon hade gjort en liten kalv och Örjan, han frågade vad närmaste bankomat var, men hans fru höll i honom och sa att han inte kom igen nu. Jag skulle jättegärna vilja beställa något. Nej, men de är jättefina. Det låter ju inte. Och hon syns. Sen tog ut korna och fåren är ju inte dummare än att de märker att det är en ovan, lite osäker hund, så tycker de inte att de behöver flytta. Nej, precis. Eller också går de undan någonstans och tänker, går jag bort här så får jag nog vara i fred för den där. Ja, jo, precis. Jag har sån här mjäla jord på den här gården, så när det blir blött det, då blir det som såpa alltså. Ja. Så på hösten när man släpper ut kossorna där vid lagorna med, då halkar jag och korna så här. Och ibland fastnar mina stövlar, så när korna går in så nästan som går över. Då brukar de få vara inne sen när det blir så där. När, ja. Som förra året i november så regnade det hela november nästan. Och man längtar verkligen efter att det är kallt och flyttar på. Och så huvud. Nu ska det bara vara positiv och positiv energi. jag börjar med det jag har största kritiken emot. Ja. Lämna enstaka djurbedrivning. Ja. Annars så. Jag tyckte då i början vi gick där borta att han drog i kottla och intresserade och sådär. Så jag satt drag i kopple. Att driva igång och jag satt rusad då. Drivningen satt jag målmedveten, och det var när han drev ett tag, då drev han väldigt målmedveten. Hon ja. Skall tycker jag vi kan sätta enstaka på, för att det är mer markeringsskall när det behövs. Mm. Så det är inte hela tiden bara skällande. Och nu har ni ju sett några hundar tidigare. Ni såg att det gick betydligt fortare än Snoa här, va? Så därför sätter jag ligger nära på den där. Att bara håller avstånd. Eller avståndet till djur. Där har jag satt ligger nära. Släpper vindkallning för hon är väldigt lydig och följsam. Men så brukar hon vara. Jag har varit lite ledsen på den med fåren. Flytta tuffa djur med hjälp har jag satt. Och fast en gång gjorde hon faktiskt själv också. Ja. En röda. Mm. Men jag sätter ja, det är helt okej. Nype, nej. Det har jag inte hunnit med att sätta någonting. Det har inte gjort heller. Och pendla sätter jag nästan hela tiden på. Det är lite grann att sätta ner det där att hon inte såg riktigt att hon utan delar av klockan. Jag har satt att hon försöker driva ihop. Eller driver ihop då, och det är ju för att hon försöker driva ihop. Och så som det här, jag tyckte det här gick, så tycker jag att jag kan sätta som på de andra två före här, mycket goda andra. Tycker du kan ändra det på fåren också? Nej du. Du får bara skaffa kossa. Du har kossa på andra sidan vägen. Du behöver inte ha någon forskare. Och så här kan det alltså vara. Det kan också vara så från gång till gång. De är ju nötdrivare egentligen. Ja, men det kan också vara att det är från gång till gång också. Så att hade du gått nöt först så kanske det hade gått bättre.